Hej och hjärtligt välkomna till Teknikveckan podd. Idag så är det jag, Peter Esse. Och så har vi Joel Oskarsson som stand-in. Tack. Välkommen! Säger till mig själv. Ja, välkommen! Vi har lite distans till mickarna nu så det kommer att låta lite annorlunda. Lite courtesy av dig, Joel Oscarsson, som ett litet tips. Alltså, jag, jag säger påstår inte att det alltid är objektivt bättre, men man kan ju utvärdera saken. Man kan utvärdera saken. Du var ju den som nämnde det sist så att du får ju credden. Eller... Om, om det låter bättre. Om det låter bättre, ja. Precis. Annars var <sus> det ju mitt fel. Om... Okej, okay. ja. det låter ju som en väldigt bra deal för mig. Jag liksom att nu, nu gör vi någonting nytt här. Tor är uppe i fjällen och gör det som alla som läser Aftonbladet vet att man inte ska göra, har afterski och har det gött. Det låter ju rätt nice. I sig. Ja, det gör det. Ju. Precis. Det är väl kanske därför man, man säger att man inte ska göra det. Då. Just det. Ja. Så att, ja, den svenska Nej, så är det inte. Det finns ju någon form av virus som går runt här. Lite oklart hur farligt det är. Men i den digitala världen så är det någonting som är betydligt större runt detta mm. som gör att folk rasar och förbannar det och tycker att nu har det gått för långt. Nämligen Netflix och Youtube Just det. har kappat bit Just det, för att folk ska faktiskt kunna använda internet. Just det. Mm -hmm. Men då är min fråga till dig, behövs det? Har vi problem med internet? Det vet jag faktiskt inte. Nej. Har du haft problem med internet? Jag har inte haft några Nej. problem med internet. Nej, jag har faktiskt inte heller hört talas om någon som har haft det heller. Nej, exakt. Däremot så finns det ju många. Det finns ju många av de här stora videokonferenstjänsterna som har varit väldigt överbelastade. Men det har väl inget. Det har väl ingenting med Netflix att göra. Tror jag inte. Det har väl inte med Netflix att göra. Jag kan tänka mig att deras endpoint är ganska så använd. Men ja. det handlar ju om då från det här EU kommissionär med som har ett namn. Som jag till och med när jag skrev det inte lyckades uttala rätt eller stava rätt till. Men han är ansvarig för den inre marknaden ska fungera i EU. Då. Och han har stolt pratat med Netflix att eh, ni måste dra ner på kvaliteten för att vi ska dela på internet. Var det inte lite tvärtom också? Att som jag förstod det, Netflix VD hade sagt också att de hade den inställningen också? Jo, för nu har de ju gjort det på sitt yeah. håll. Och här är ju två väldigt fascinerande ting. då. För Jag har ju fått för mig att Netflix distribueras inte så brett utan det distribueras från vår egna internetoperatör till oss via Uh, magisk grödbox som Netflix bara ger till operatörerna. Det, så, så är det ju inte i alla fall dock. Det beror ju på vilken operatör man har. Så kan det såklart vara. Uh, men då får jag nog fundera lite att äh, dra det så mycket nätverk då? Ju. Jag har ingen aning, men jag, jag skulle gissa att problemen inte nödvändigtvis är i de stora kanalerna, alltså i de stora delarna av internet utan att det kanske är större problem i mer lokala områden. Alltså tänk dig ett stort lägenhetshus som kanske fortfarande använder lite gammal teknik som de delar på någon kabel-TV-anslutning. eller exact, liknande. Kom hem, tre ja, år sedan, exakt, Så ja. tänker man sig alltså ett lägenhetshus med 100 lägenheter där 100% av lägenheterna tittar på Netflix samtidigt. Så kan jag tänka mig, så är det ju inte i praktiken, men exempelvis så kan jag tänka mig att man stöter på problem lokalt om att den lokala anslutningen eh, blir överbelastad bara för att internetuppkopplingen inte tillhör eller för att den anslutningen som den operatören har till sin eh, lokala server kanske inte är tillräcklig. Så att det kan ju vara några sådana saker potentiellt. Just det, för då är det ju till och med negativt då att, att det strömmas från den lokala internetoperatören. För då har man ingen flaskhals i vägen rakt upp i mitt gamla hyreshus liksom. Eh, ja, kanske. I alltså t så fungerar det ofta så att eh, de har dedikerade anslutningar till, eh, i vissa riktningar så att säga att man har en eller flera anslutningar till eh, datacenter som man vet kräver mycket trafik. Så det kan ju till exempel vara så att även om man inte har haft en lokal enhet så kanske anslutningen i en viss riktning hade blivit överrastad ändå. Så att det problemet kan ju uppstå ändå. Sen har jag ingen aning om du gör det eller inte. Men... Det är ju väldigt, för det är ju väldigt, väldigt sällan man kan maxutnyttja sina en gigabit anslutning. Det händer äh, inte särskilt ofta. Nej. Nej, nej. Så det, nej. Det, det kändes skönt att liksom kunna gå in lite snabbt här på dagens corona, eller veckans corona så att säga. Äh, så vi, ska, vi kan också konstatera att på Facebook, jag var och kollade lite på hemmabio. Det finns alltid en Facebookgrupp för alla ändamål. Ju. Och eh, vi pratade bland annat om, eh, jag myntade ju ordet ”Sonos bebis” då. För det var ju eh, mycket kontroversiellt där, när man, när man eh, hade eh, sin 30 kampanj och skulle bricka gamla enheter och så här, lite sådana saker. Mm. Än, det gav ju ta för in Där har man ju ändrat ja. ja, Helt och hållet. Mm. Um, nu är det ju då i hemmabio heter bara den då. Det är inte hemmabio-bubblan. Där är ju folk extremt kränkta då, och skickar till supporten att man vill ha eh, rabatt då på sin månadskostnad och så vidare. Och här har vi ett litet meddelande då att era hemmabio-bebisar väx upp. Det är inte det största problemet vi har just nu. Netflix har ju inte jättehög kvalitet även på högsta kvalitet. <laughs> Nej, om man bryr sig om hemmabio. Alltså, så att skaffa lite blu skivor istället. Om du verkligen bryr dig om det så kommer du, det kommer aldrig för Det är inte så Nej, att... det här är det minsta problemet. <laughs> Tyvärr för Netflix om jag ska vara helt ärlig. Ja. Uh, så är det. Bra, då har vi avslutat veckans krav. Vi ska gå in på ordinarie då. Detta kommer precis innan vi ska spela in här. Joel Oskarsson, mm. du hänger ju rätt mycket med oss på Teknikveckan. Det har börjat bli så ja. Du, du, du är vår enda personalpool. Just det. Det <laughs> <Exakt>. är <Ja. laughs> inte bara för att det är tillgängligt, utan för att du är väldigt, väldigt duktig på mycket. Det tackar vi för. Ja. Det, nej, vi tackar. Okay. Ja. Right. Ja. Men äh, lite mer, vem är du och vad är Surfa och vad är Nordic Hardware och varför är det två sajter, video, allting? så här. Kör en snabb elevator pitch. Okay. Man kan väl säga så här, första anledningen till att jag ofta är här är för att vi har delt kontor med varandra, så det är ju helt logistiska anledningar till stor del. Men det var ju inte så att vi bara råkade typ här, snubbla på varandra någonstans på stan. Och nej, nej, båda, absolut inte. Det var så jag träffade min fru på riktigt faktiskt. Ni snubblade på varandra på stan? Ja, ah, i en taxi. Ah, ah, okay. Och hade liksom någon form av gemensamt intresse att komma till Lund. Ah, det var en tangent. Yep. Eh, men det var inte riktigt så det gick till utan vi, vi har ju lärt känna varandra. Ja, genom, genom branschen så att säga. Ja. Den lilla ankdammen. Just det, exakt. Jag är, heter Joel Oskarsson. Jag är chefredaktör på två sajter. Det är nordichardware.se och surfa.se. Jag började på Nordic Hardware 2015 när jag gick på universitetet och läste till journalist. Innan dess så hade jag Linnéuniversitetet i Kalmar. Kalmar. Innan jag började på Nordic Hardware så hade jag drivit egen sajt som jag hade bloggat på för SkySkull sedan jag var typ 16. Så jag höll på med det i sex år innan dess. Vid den tidpunkten hade jag skrivit 5000 nyheter <laughs> redan när jag började på Nordic Hardware. Jag, jag gillade teknik om man säger så och gjorde det bara för skojs i princip. Sen började jag på Nordic Hardware för att jag ville vara med i en lite större redaktion var tanken. Så jag började jag skriva lite om datakomponenter på Nordic Hardware. Och sen ganska direkt när jag började på Nordic Hardware så insåg vi att jag har ett ganska starkt intresse för smartphones och Anton och Henrik som driver Nordic Hardware tyckte att det fanns utrymme för eh, en lite mer Nordic Hardware-stil mobilsajt i Sverige. En mobilsajt som har en lite mer vetenskaplig inriktning med fokus på bra tester och objektiva artiklar. och sådana saker. Så ganska direkt så startade vi tankar på att starta en mobilsajt. Och det gjorde vi sedan ett år senare. Så 2016 startade vi Surfa.se som vi nu har drivit i ett antal år med fokus på tester av just smartphones. Så vi, vid den här tidpunkten så har vi så vitt jag vet världens största smartphone-test med över 200 testade smartphones uppdateras nästan varje vecka. Förra året gjorde vi 52 tester, så det är en i veckan pretty much. Och svenska Smartphoneguiden på surfa.se är vår huvudprodukt kan man väl säga på Surfa för att den är väldigt unik. Och på Nordic Hardware så driver jag som sagt den sajten som chefredaktör med ett antal skribenter. Micke som skriver om nyheter och vi har Emirio som gör en hel del tester av tangentbord och möss och grejer. Och som så har vi riktiga nördar utöver det, bland annat Gustav som är kanske en av världens största nördar på ssd ja, Han är beyond compare faktiskt, med de flesta människorna på den här planeten. Så där skriver vi om datakomponenter och vad som händer inom gaming och sånt. Jag har ju träffat dig mer om, om, om man tycker att relativt till honom finns nördar, då måste de ju vara <laughs> ext extremt nördiga. Ja. Ja. Vi, det, det, det är bara en det grej på Nordic Card, där vi är absurt nördiga på väldigt många sätt. Oftast på väldigt inriktade sätt. Det skulle ni ha som tag eller slogan? Absurt nördiga. Det <laughs> ja, ja faktiskt. Bara <laughs> det är ju bara fördelar. Ja, men vad härligt. Men då har vi då egentligen rakt till nästa ämne. Mm. Om du nu är så kompetent när det kommer till mobiler, hur kan du ha så fel om Samsung? Ja, och vad är det du anser är fel då i sådant fall? Kära <laughs> lyssnare och tittare! Vi har en sån skiljelinje mellan eh, hur vi ser på gränssnitt, tror jag. Mm. Du jag ja. Men vi, vi kan väl börja i andra änden först. Eh, Samsung Galaxy S20 Ultra. Har du varit med och haft världens snabbaste Hanson här i podden? faktiskt första videoavsnittet då vi kallar in dig. Alltså, vilket var det? Det var för några veckor sedan när du hade varit och tittat på Samsung-telefonerna. Just det, det. okej, okay, just det. Yeah, <laughs> nu kommer jag ihåg. Yeah, sorry. <laughs> sorry. <laughs> sorry yeah. Ingen fara. Eh, och nu har du, för nu har du ju testat den. I enlighet med Surfas alla riktlinjer och alla spes har kommit in i det här absolut långa och stora Excel-dokumentet som du sköter det med. Ja. I, I skrivande stund så är testet typ 95 procent färdigt. För det är inte, eller i skrivande stund, när jag står här och snackar Just... så är det inte publicerat än. Nej. Men ja, det är typ färdigt. Och då är, undrar, ju, undrar vi ju då, vad tycker du om den här telefonen? Det här, det här är nästan unikum i branschen, hur man tar sig vidare från den platå som har funnits lite. Just det genom att proppa in ganska så stora kameror. Alltså den är ju tung ju. Ja. Den är väldigt, väldigt tung. Den är ju. Den är, på något sätt så lyckas den vara mindre tung rent tekniskt sett än eh, 11 Pro Max, ah. vilket det inte känns så. Men så är det. Eh, kort sagt kan man väl säga att detta är ju en, en ny klass av smartphone för Samsung. Det här är någonting mer än vad Galaxy S-serien brukar bjuda på eller vad Note-serien brukar bjuda på. På det sättet att den är eh, extrem på väldigt många sätt. På sätt som många konsumenter inte har något behov av och som kan skapa negativa effekter. Men om man utgår ifrån perspektivet om att man vill ha det absolut bästa så finns det ingenting som är i närheten, för att vara helt ärlig. Kameran är den absolut bästa kameran jag har testat. Skärmen är by far den absolut bästa skärmen jag har sett. Processen är oerhört kraftfull. Den har helt orimliga mängder RAM, om man bryr sig om sånt. Är det 12 eller? Precis. Den har plats för microSD-kort, som är faktiskt ganska ovanligt nu för tiden. Och man kan köra dubbla sin plus microSD-kort. Den har 5G-stöd. Den har ett 5000 mAh batteri som är jättestort och som erbjuder bra batteritid. Den är inte jättebra med tanke på att den har ett 5000 mAh batteri, men hänvisar till tidigare specifikationer. I vanlig ordning från Samsung så har de alla funktioner man kan tänka sig i princip. Och de gör det mesta tillräckligt bra. Och det gör att ingen kommer i närheten av den kvalitet av funktionalitet och prestanda som Samsung kan erbjuda. Och det gör den till den absolut bästa telefonen på marknaden just nu. Men kan det vara ett aktivt val av de andra att inte proppa den så full och sen ta ett pris. Vad kostar den? Knappt ni. Och då får du bara 128 GB lagring <laughs> ja. för övrigt. Som sagt, den är extrem. Onödigt extrem på vissa sätt. På ett sätt som gör att som sagt många konsumenter har inget behov av den här telefonen. De har inget behov av att köpa, betala så mycket. De har inget behov av att ha ett, en så stor och klumpig telefon som blir konsekvensen av det här. Ur mitt perspektiv när vi testar dock så har vi en utmärkelse som heter Bäst i test som handlar om vilken telefon är bäst oberoende på vad man har för preferenser. Kosta vad det kostar vill. Exakt. ja. Uh, och den passar den väldigt väl in i. Då kommer vi till den här skiljelinjen. Jag har väldigt svårt för Samsung-telefoner på grund av dess gränssnitt. Och jag kan inte riktigt förstå vad det är du tycker är så härligt med det. Först ska det ju poängteras att jag tycker inte Samsungs mjukvara är den bästa mjukvaran generellt. Däremot så tycker jag den är väldigt bra. Anledningen till att jag tycker den är bra är för att den är faktiskt väldigt funktionsrik och samtidigt på ett gammalt sätt väldigt enkel att använda. Väldigt straightforward på grund av sin funktionalitet. Man kan göra väldigt mycket, väldigt enkelt på ett sätt som är mycket krångligare på många Android-telefoner. Särskilt i Googles version av Android. Vilken av Googles version av Android? Ja, både Android 9 och Android 10. För sen är lite vad, vad pratar vi om här? För att det som jag stör mig på är ju svepgesterna. Eller avsaknar av dem framför allt. Och där ska jag säga att Android 9 är ju fruktansvärt. Där vet man inte om man, var man, om man stänger program eller om man multitaskar. Och så där. Jag Tycker fortfarande inte att Android 10s navigeringssystem med så som Android-appar är idag heller är det bra visserligen. Jag kommer ju från iOS-hållet som alla vet och jag är ju väldigt stort fan av att swipa uppåt, swipa uppåt, hålla inne så kan du byta mellan apparna. Swipa... Det vill säga Från vänster så går du tillbaka och sen eventuellt någon gång till höger, från höger sidan. Så. Det fungerar jättebra på iOS. Yeah. Det fungerar mindre bra på Android. På grund av eh, navigeringssystemet som eh, många appar använder. Bland annat så tycker jag det är sjukt irriterande att navigeringssystemet som används av många Google-appar och många andra eh, appar där man har ett navigeringsfält längs vänstersidan slutar i praktiken fungera. Jag har aldrig hittat det. Eh, så när jag bytte så jobbade jag alltid med själva hamburgermenyn som, var längst upp, som är längst upp till vänster. Och så tryckte. Ja, och eftersom den är för högerhänta i alla fall så är den knappen längst upp till vänster ja. är ju helt omöjlig.